Och det är där problemet är som störst. På riktigt, varför ska det vara så svårt? Det är någonting vi behöver lära oss att ge oss själva. Så problemet när vi målar är oftast att vi förr eller senare, för låt oss vara ärliga, kommer till stunden då vi börjar tvivla på om det vi målar, om det vi skapar faktiskt är tillräckligt bra och om det duger. Oftast då som också kommer som med ett brev på posten, ökad prestation, frustration och jämförelse. Och det här skulle jag säga är saker som direkt dödar kreativ skaparlust. Och i min värld vill jag också tro att det är den där skaparlusten som vi faktiskt initialt har gått in i måleriet för att få känna. Och vad betyder det att konst ska vara tillräckligt bra, att den ska duga? För vem är det här viktigt? På riktigt, varför ska det vara så svårt att bara tillåta sig själv att släppa på kontrollen, på vad det ska bli och bara njuta lite av den här processen, av de här penseldragen och framförallt av den här färgglädjen som vi också kan uppleva om vi bara väljer att lägga det som vår intention när vi sätter igång. Och jag tror att problemet är att många gånger när vi var små så söker vi hela tiden en bekräftelse av en auktoritär person, en vuxen person i många fall. Och framförallt också när vi skapar någonting, när vi gör någonting, när vi hittar på någonting. Om vi så att vi satt och ritade eller gjorde pärlhalsband eller vad man nu gjorde när man var liten. Så minns åtminstone jag att man höll upp sin tavla eller sin teckning och sa, kolla på den här. Och så sökte man liksom det här, åh vad fin, vad duktig du är. Det är jag som är Fanny och kanalen heter Artfulness. Om det är så att du vill se hela det här klippet så finns det länkat i texten i beskrivningen. Så klicka där så kommer du vidare dit.